hejsan. Jag har fått förfrågan om att göra en video om hur våra hundar åker här i husbilen. Vi har ju dem här nere i garaget. Här åker de. De har varsin bur. Norma har en och Bruno har en. Det ska vi se. Det innebär ju ett exempel att vi har tagit bort den här skiljevägen som är här. Eller som för det mesta har. Och för att komma upp i sängen har vi skaffat en pall ifrån Jula som kostade bara 79 kronor. Som blir alldeles platt om man fäller ihop den. Då det underlättar att komma upp i sängen. Ska visa. Här ser ni. Här. Norma hon åker då till här till höger. Och Bruno åker i den buren till vänster. Och för att komma upp i sängen då. För nu blir det ju rätt högt när man har tagit bort den här skiljevägen. Det finns inget fotsteg. Nu ska jag visa pallen. Pallen, den förvarar vi här bakom toaletten. Här står pallen. Här. Alldeles platt blir den. Lätt att komma upp i sängen då. Och när den står där. Och hundarna är ju bara i sina burar när vi åker. Så vi har inte dem där på natten. Men Norma hon tycker om att krypa in i sitt lilla bo. Bruno gillar det lite mindre. Så Norma går gärna och lägger sig där för att vara i fred. Ja. Och Bruno han är mest nära Fredrik. Och som sagt. Jättelätt. Liten och smidig blir den. Så här. Alldeles platt. 79 kronor på Jula. Och förvara som sagt var här. Är den inte i vägen? Det senaste jag har gjort är att jag har installerat en ny matta. Här i platisen. Och den här mattan då den är ifrån Jysk. Och jag köpte den på rea 150 kronor. Jag har andra mattor som jag har klippt till också som är från Rusta. Men det här blev ett helt stycke och det känns mycket bättre. Och lätt att klippa till. Jag har sytt lite längs med kanterna med vanlig symaskin. Det var lätt att sy i. Jag tror att det här tillhör kanske deras badrumsmattor. Fanns både mindre och den här lite längre. Som sagt var 150 kronor och ja, jag är ju nöjd om den håller en säsong. Sen så är det bara att köpa ny och göra likadant. Smidigt. Här har vi installerat. Det här är det senaste. Man slår på. Så kan man sätta den på manuell eller auto. Och då sätter vi på den nu. Och då är det en liten ledlist här. Den köpte jag också på Jysk. Den här ledlisten har jag köpt på Jysk som sagt. Vad kostade just nu 130 kronor. Jag bara tejpa dit den. Sen är den släcks automat. Och sen så när, om någon kommer så tänds den igen. Den går på, man kan ha det så här så att den blir automatisk vid rörelse. Eller så manuell att man tänder och släcker den själv. Och det här är ingen svår. Man bara tar loss den här. Man behöver byta batterier. Den går på batterier. Och så följer det med i det här kabelfästet. Skitsmidigt. Så sen är det bara att kötta upp den där igen. Om man har bytt batteri. Jätteenkelt. Tack för att ni tittade. Och glöm inte att gilla eller att prenumerera. Eller lämna en kommentar. Det är bara roligt om ni berättar att ni har varit med. Och vad ni tyckte om filmen. Och om det är något ni tycker jag ska göra annorlunda. Eller om det är något annat ni vill att jag visar. Så är det bara att hojta till. Det är ju uppmuntrande om man får en kommentar också. Och då blir man lite glad. Ha det bra!